Hej allesammans, jag heter Ingrid Karlqvist och jag är en del i podden och medieprojektet Ingrid och Maria. Och som jag ju sa, här är Maria. Hej allihopa, hur är det med er? Bra. Härligt. Ja, jag är ju då inofficiellt känd som eremiten från Trelleborg. Jag brukar inte vara med på såna här tillställningar, jag är lite... inte blyg, men sitter gärna och filar på min kammare. Men nu, denna gången, så tänkte vi att jag skulle visa mig. Och att det här är ett sånt himla speciellt arrangemang. Så jag kunde ju inte missa det, helt enkelt. Sant. Ingrid och jag driver ju ingridomaria.se, för er som inte vet det. Och vi gör poddar, två stycken i veckan. En som heter Nyhetsveckan och en som heter Nyhetshelgen. Ja. Och vi vill gärna ta det här tillfället i akt att uppmuntra er att gå in på hemsidan och lyssna på poddarna, ni som inte har gjort det tidigare. Vi tycker själva att det är ganska bra faktiskt. Faktiskt tycker vi det. Men nu tänkte jag att vi skulle komma igång och komma till skott. Och därför ber jag att få överlämna ordet till kvällens moderator, Ingrid Karlqvist. Tack för det. Och jag börjar med att bjuda upp Jeff Ahl och Johan Nilsson, kvällens debattörer. Välkomna. Du ska sätta på dig myggan också, Joel. Men för er som inte känner de här herrarna, så har vi Jeff Ahl som satt i riksdagen under en mandatperiod 14-18 för Sverigedemokraterna och hoppade av till Alternativ för Sverige, som då precis hade startat, och gjorde sig känd för en del skojiga debatter som politisk vilde i riksdagen. Och nu sitter han i partistyrelsen för AFS. Han är nationalist, inte konservativ, som jag felaktigt påstod i artikeln. Men var på höger- och vänsterskalan står han egentligen? Det ska vi fråga honom. Johan Nilsson, han har varit aktiv i många år i kommunistiska partiet, men hoppade av när han valde att hålla tal på en gula västar demonstration i Helsingborg, som arrangerades av det förskräckliga högerspöket Ingrid Karlqvist. Nu kallar även han sig för nationalist. Kan man verkligen vara både kommunist och nationalist? Det ska vi få höra. Och herrarna får nu börja med varsitt inledningsanförande på 3 minuter. Och jag bara säger en ben i knapp, du slapp. Så då börjar Joe. Sätter jag igång klockan. Hör ni mig? Jättebra. Vi får hoppas att denna debatt är inledningen på något som det förhärskande etablissemanget längre fram såg som början på sitt slut. Att den konservativa högern... Då går jag hem nu. Det gick ju bra detta. Att den konservativa högern greppar samma näve som den yttersta vänstern bekräftar att något är väldigt allvarligt fel i vårt samhälle. Det väsentliga med denna debatt, det är inte att jag och Jeff ska övertrumfa varandra i eländesbeskrivningar. Det viktigaste är att vi kan hitta gemensamma nämnare och åtgärder för att bryta den folkfientliga politiken. Låt oss börja med det vi är överens om. Sverige har för den vanliga medborgaren, den överväldigande majoriteten, en förödande invandringspolitik. Den är, och den har varit, alldeles för hög. Och i kombination med den kravlösa integrationen och mångkultursagendan så får den negativa effekter på en mängd, nästan alla, samhällsområden. Situationen är långt mycket allvarligare än vad de flesta förstår. Invandringsfrågan tydliggör ett annat problem som jag tror jag och Jeff är överens om. En förlamande våt filt har fått breda ut sig över samhällsdebatten. En anti-intellektuell åsiktsfascism har fått dominera i decennier. Politiker, journalister, höga företrädare i offentliga inrättningar och delar av kapitalet har format ett debattklimat som sandat gången för globalisterna, det vill säga
den globala kapitalismen. Liberalvänstern har blivit folkfientliga, vänstern har blivit arbetarfientlig. Här ligger en uppgift framför oss som är av yttersta demokratiska vikt. Tolkningsföreträdet och den politiska korrektheten måste utmanas i betydligt större utsträckning av vanligt folk. Ängsligheten måste brytas. En bred rörelse som sätter nationsfrågan i första rummet måste sätta som viktig uppgift att stärka det politiska självförtroendet hos arbetarklassen, det vill säga folkmajoriteten. När jag säger arbetarklass menar jag vid och bred, de arbetande skulle jag kunna säga. För den avgörande anledningen till att överklass och PK-elit får dominera med sin folkfientliga politik är inte att de är så avancerade och starka. Nej, det är för att vi är så förbannat krumryggade och desorganiserade, vilket kvällens möte är en bra motvikt till. Naivt invägade i ombudsmannatänk och en övertro på den parlamentariska demokratin, när vi istället borde lära sig av helsingborgarna. Som först genom en massiv namninsamling för till stund en folkomröstning kring en eventuell vansinnesförsäljning av vårt gemensamt ägda kraftbolag. Och sen i omröstning där över 50% av de röstberättade deltog. Det är väldigt högt när det inte sker normalt, när det är vanligt val så att säga. Och där visar 96% att försäljningsgivarna var odemokratiska sabotörer. Man stöttar inte det. Det är rörelsen underifrån som utgör demokratins bas. En passiviserad och förlamad arbetarklass kan etablissemanget hantera precis som de vill. En välorganiserad och stridbar arbetarklass formar sitt samhälle för det stora flertalets bästa. Behövs det då en vänster? Ja, det behövs en arbetarrörelse som tar avstånd från den existerande vänstern. Och inte bara det, utan också tar strid med den och avslöjar den. Det är många som kallar sig höger och som nostalgiskt beskriver hur bra vårt land var förr. Det blir lite lustigt. Vad var det som gjorde Sverige runt om i världen som att det var ett föregångsland? Var det den ohämmade kapitalismen, mina vänner? Det var det faktiskt inte. Håll er nu i stolarna. Det var de socialistiska incitamenten som gjorde att folk talade om oss över hela världen. Skolan, den var inte privat. Den sociala bostadspolitiken garanterar en bostad i praktiken till alla, till en vettig hyra. Den fick kosta pengar, men den genererar arbete. Sjukvården, var den privat? Hade 1 miljon människor en privat sjukvårdsförsäkring på den tiden? Nej. Fortsätt. Det jag nämner är vad vi normalt förknippar med vänsterpolitik, eller hur? Vad vänstern och kommunisterna inte har kunnat hantera, det är diskussionen kring välfärdssamhällets baksidor och den nationella frågan, och att invandringsfrågan är en klassfråga. De frågorna fick högern serverade på silverfat om vad vänster som mest engagerar sig i annat. Således kan vi beskåda en högerframryckning som triumferar. Tror du? Spänn fast där igen. Min och många andras uppfattning är att den samhälleliga och politiska motsättning som skärps rymmer en revolutionär potential. Den förljugna verklighetsbeskrivning som liberalvänstern tar för avslöjas av allt fler. Förräderiet är av en sådan omfattning att de mest primitiva känslor växer till liv. Jag är snart klar. Denna sunda och friska frustration måste kanaliseras i en riktning som leder till folkligt engagemang och aktivitet. En övertygelse om att så som det är behöver det inte vara. Det är den nya arbetarrörelsens uppgift. Men den kräver allianser. Och därför är jag här idag, Jeff. Det var ord och inga visor. Jag lät dig dra över lite, för jag hade ju faktiskt sagt 5 minuter till dig och du fick inte reda på förrän idag att jag hade dragit ner det till 3. Så då går ordet till IFA och du får också dra över lite. Fascinerande. Jag fick veta att det var 3 minuter och jag gjort allt jag kan här för att dra ner det till 3 minuter också. Känns som att det är infiltration här. Skämt åsido, jag kan hålla med mycket Jo säger, självklart inte allt. Jag ska börja lite grann bara kort AFS vad det är, därför att vi som parti är ganska annorlunda gentemot andra partier. Vi har vissa politiska frågor där vi har tagit partipolitisk ställning. Jag sympatiserar egentligen med allt utom 1-2 frågor. Jag tänker inte avslöja exakt vilka de frågorna är, därför jag kommer företräda de här även om jag inte håller med.
till viss del eller helt och hållet, därför att det måste göra som företrädare. Men AFS har också gjort det som jag ser som väldigt positivt. Man har inte tagit ställning i precis alla frågor. Vissa tycker det här är dåligt. Jag ser att det är precis tvärtom. Det är jättebra. Därför att inom den nationalistiska rörelsen, som ändå är... Jag själv gillar inte höger-vänsterbegreppet. Jag pratar om den nationalistiska rörelsen. Så ryms personer som har lite mer vänster, har lite mer vänsteråsikter, sådana som har lite mer högeråsikter, och sen sådana bipolära politiska personer som är själv som har både höger- och vänsteråsikter. Och det då för mig in på mig, så därför, det vill jag säga nu att om jag råkar missa nu att säga att det här är mina egna åsikter och ni inte håller med mig, gå in då och kolla för säkerhets skull också på AFS hemsida, för det kan vara så att jag av misstag glömmer bort mig här och säger någonting just de här två frågorna som står i partiprogrammet som jag inte håller med. Men jag ska försöka hålla mig till det så gott det går. Lite grann om mig själv då. Vad är min egen ideologiska grund? AFS är ett nationalistiskt parti. Jag tycker det är bra att vi har nöjt oss med det. Inte lägger till några andra ideologiska aspekter eller andra ideologiska variabler, utan låter företrädare stå upp för olika frågor så att ni väljare kan kryssa den person som bäst överensstämmer med era ideologiska preferenser. Jag själv skulle vilja... Jag är nationalist i huvudsak. Jag hämtar idéer egentligen från alla håll där jag tycker att det är bra. Hör och häpna, Miljöpartiet kan ha rätt ibland. Händer väldigt sällan och mer av misstag än medvetet. Men det händer ju såklart. Och nu ska någon sån här ideologisk idé som man inte får prata om, korporativismen. Det som faktiskt byggde Sverige starkt en gång i tiden. Den tredje positionen kallar vissa den. Och det finns olika varianter av den, ska jag säga också. Jag tänker inte, jag har inte den tiden här som jag bara har 3 minuter på mig, till skillnad från sådana som har 5. Men jag har en videoblogg där jag kommer att utveckla hur min syn på korporativism är. Men kortfattat, det folkhem som byggdes upp, som inte jag tycker är socialistiskt utan det var mer korporativt, det bygger egentligen på en kompromiss mellan höger och vänster. Hela folkhemsidén var från början, den som inspirerade till Per Albin Hanssons folkhemstal var mycket en högerperson, eller en person som tillhörde högerpartiet, som heter Rudolf Kjellén. Han var, vad ska man säga, innovatören till det, medans Per Albin Hansson var, och den dåvarande socialdemokratiska regeringen genomförde det. Och det var inte så stora åsiktsskillnader mellan de större partierna. Vad bolsjevikerna i VPK tyckte, det vet jag inte i detalj, men de var säkert motståndare till folkhemmet och såg det säkert som en högerideologi. Människor som träffar mig när jag pratar, är de utpräglat vänster, då tycker de att jag är höger. Är de utpräglat höger, tycker de att jag är vänster. Och det definierar väl egentligen mig ganska mycket som person. Däremot så har jag ju väldigt i folkmun det som kallas för konservativt. Ja, då är jag konservativ. Men jag kallar mig inte konservativ för de som är lite mer insatta i ideologin. Därför att jag tror inte på försiktighetsprincipen. Är en massiv omfattande återvandring försiktighetsprincip? Nej. Däremot kan jag ha traditionalistiska värderingar. Jag tror på könsroller. Jag tror att vi behöver förtydliga dem mycket mer och återgå till mer traditionella könsroller till exempel. Det är väldigt höger. Och där var faktiskt dina 3 minuter plus. Nej. Jo. Jag är inte hunnit. Jag är inte... Ja, ja. Jag kommer skicka in en skriftlig protest. Ja. Men jag kanske får tid då. Du får nog tid. Ja. Vi ska hålla på en stund här. Och när vi är färdiga med själva debatten så kommer vi att släppa in er i publiken för eventuella frågor. Jag och Maria har satt upp 4 stycken teman för den här debatten. Det är först invandringen som har krossat Sverige. EU-frågan är nummer 2. Nummer 3 är välfärdsstatens utformning. Och nummer 4 har jag döpt till feminism eller familjepolitik. Vi kör igång med tema 1, invandringen som har krossat Sverige. Och min fråga till er båda. Vems fel är det att Sverige på några decennier förvandlats från Europas mest homogena land till ett mångkulturellt inferno där cirka 30% av befolkningen har utländsk bakgrund? Du får börja, Jeff. Tack så mycket. Ja, det är en ganska komplex fråga egentligen. För vissa pekar ut Reinfeldt, vissa pekar ut Palme och vissa pekar ut multinationella finanskapitalet. Vissa pekar ut kulturmarxisterna och jag säger att det är precis allihopa precis samtidigt. Det som är väldigt fascinerande tycker jag
i hela det här att de här kulturmarxisterna som är utpräglat vänster, de som jag och några till stod och pratade med, de blåhåriga marxisterna eller vad vi kallar dem, jag vet inte, har lierat sig med rotlösa mångmiljardärer, den här så kallade 1%-eliten, George Soros, Rothschilds och allt vad de heter. Och de flesta här i publiken vet säkert vilka det är. Ni som inte vet, googla och läs, för jag antar att vi inte har tid med längre utlägg. Men egentligen så har det uppstått en allians mellan de människor som har en syn på världen som är gränslös. Man erkänner inte något folks rätt till sitt eget land. Man erkänner inte hävdvunna rättigheter. Man erkänner inte könsroller med mera. Man försöker montera ner allting som är naturligt. Och genom att skapa en rotlöshet så kan man också slå sönder naturliga kollektiv. Och med naturliga kollektiv menar jag familjen, hembygden och fosterlandet eller nationen då, beroende på hur man ser det. Och slår man sönder de här naturliga kollektiva enheterna och gör människor till rotlösa individer, då går det ju att forma dem som man vill. Kulturmarxisterna kan göra människor till könslösa, förvirrade människor som knaprar psykofarmaka, vilket såklart läkemedelsindustrin står och hoppar jämfot över, för då får de ju sälja jättemycket legitimt knark till folket. Samtidigt som man har blåst upp ett falskt välstånd genom att överbelåna människor, så alla råd att åka utomlands, samtidigt som man är så belånad att man kan gå i personlig konkurs om räntorna svänger. Sen har vi överbeskattning av vanliga svenskar, vilket minskar folkets ekonomiska makt dubbelt. Det är agendan. Vapnet är bland annat massinvandring, EU, FN, IMF och mycket annat. Och nu ska jag sluta prata så Jo får säga något. Ja, då får vi höra vad Jo, vems fel tycker du att det är? Ja, för det första så fel och fel. Det finns ju en agenda och de som har lyckats så tycker inte det är fel. Det är precis detta de vill uppnå. Jag är överens med nästan allt du sa, Jeff, så det är en tråkig debatt kanske. Det är inget konstigt med det. En bred politisk enig samstämmighet, det har vi haft. Det är ett parti, det är SD som har stuckit ut där. Och när det börjar, ja vi har ju mångkultursreformen 1975, ja. Men det har börjat långt tidigare. Och jag ska uppriktigt och ärligt säga att exakt när de här tendenserna, det är många som säger att det börjar efter andra världskriget faktiskt redan. Just det här med globalismen, va. Och när vi säger globalismen så är det ju definitivt, det är ingen ny, bara läsa Lenin. Det ni kallar globalisterna, det är ju det han beskriver som imperialismen. Så att det här är ju absolut inget nytt. Men jag tror ändå man måste vara klar över att kulturmarxisterna och vänster, det är ett samling nyttiga idioter, godhetsposörer. De är inte så väsentliga i sammanhanget, utan det är ju de stora starka finansintressena som medvetet vill öppna upp och slå sönder alla gränser av en mängd olika skäl. Men om vi tar det här med mångkulturen, så är det ju ändå så att klankulturerna, vi som sitter här vet om att de kommer att ha en jävligt negativ effekt på samhället. Men det genererar ju en sak till. Det genererar ju nya klankulturer. Vi kommer att se gated communities, vi kommer att se möjligtvis paramilitära trupper, alltså svenskarna kommer också att organisera sig. Man kommer att, nu ska jag inte trilla ner, och man nykter också för en gångs skull. Vi kommer alltså se ett fullständigt splittrat samhälle. Och utifrån mitt perspektiv så är det att lyckas. Han hade fullständigt rätt, Reinfeldt. Det är inte så lätt att slå sönder en svensk välfärd bara genom skattepolitik och en individualisering och privatiseringar etc. etc. Men med massinvandring och mångkultur så kommer det sista slägen som slår sönder allt. Det förvandlar människor till, vi blir sämre som människor, vill jag påstå. Vi blir mer och mer individualistiska, vi blir rädda. Vi får ett samhälle där, och stod och pratade med, jag ser inte ett skit, så som morsans sollampa på 70-talet. Jag skulle prata med en mycket trevlig kvinna här, men som också berättar om den här korrekthetsfascismen som finns, att man inte vågar ens till sina grannar, och definitivt inte på sin arbetsplats, vad man tycker och tänker. Nu hoppar jag in här, du kan inte fullständigt ta över frågan. Och då är ju nästa fråga då, hur ska Sverige botas? Är det vänstermedicin eller högermedicin som gäller? Jeff? Ja,
Jag tror ju på en kombination. Vissa vill utmåla AFS som ett högerparti. Vissa, inte lika många, försöker utmåla som ett vänsterparti. Det beror ju helt återigen ideologisk preferens. Om jag ska använda någon form av metaforer. Jag tror det behövs en del rejäla vänsterjabbar och sen en rejäl högerkrok för att sänka dem. Och den rejäla högerkroken handlar ju mycket om det immateriella, det som har nedvärderats av globalisterna. Alltså återigen, vad är det viktiga i samhället? Alla tjatar om dessa pengar, och jag själv inte har länge, ska jag säga, inte varit intresserad av ekonomisk politik, även om det är viktigt. Det är ju ett av vapnena. Jag menar, jag själv har haft, innan satt i riksdagen, så har jag ju haft jobb där jag har haft ganska dålig lön. Jag har varit ganska lycklig ändå. Hela det här tramset kring, alltså att man lägger för mycket vikt på det materiella. Jag tror mer på att bygga starka sociala, kulturella strukturer där vi håller samman. Jag tycker att välfärden vi har haft i Sverige, även om jag inte håller med om allt i välfärdsstaten, så tycker jag att det är en grundbas för en minsta värdighet för människor. Jag ser ju nationen som en förlängning av familjen, och därför behöver vi också ta hand om varandra. Men, och det här tog jag upp för ett tag sedan också, vi har idag ett samhälle som har gått från gör din plikt och kräv din rätt till att kräv din rätt. Punkt. Ja. Och det där funkar inte. Ska vi ha en välfärd och sen exakt hur den ska utformas, det kan vi debattera. Jag har åsikter kring det och där finns det jättemånga olika. Så måste folk arbeta och göra rätt för sig. Bidragsparasiter, det finns ju inte bara bland de som har kommit hit i Sverige som har lockats hit med bidrag och köps med bidrag som någon sorts valboskap. Och det är ju inte bara deras fel att de har kommit hit heller. De har ju blivit hitlurade, många av dem. Det gäller ju även många svenskar. Vi har ett allmänt moraliskt förfall där just den här pliktkänslan urholkas allt mer. Och det har med den här hyperindividualismen att göra. Jag kommer inte dit, så nu ska jag ta upp det. Jag anser att varje svensk ska vara en självständig och stark individ. Stå stadigt på egna ben, men du ska arbeta för de kollektiva, naturliga kollektiva enheternas bästa. Och det är familjen, hembygden och fosterlandet. Du själv som individ, vi är, alltså det är många som, det liksom går emot våran arts, vi är ett flockdjur. Och då säger jag, det är inga djur. Jo, människan är ett flockdjur, vi organiserar oss i grupper. Det går vi emot med den här hyperindividualismen. Man pratar om välstånd, att folk är så lyckliga. På vad? Psykofarmaka? Alltså det här är en tydlig indikator. Vi är så rika och mår så bra idag, så vi måste knapra en massa knark vi inte behövde göra tidigare. Är vi lyckliga då? Mår vi bra då? Nej. Vi måste hitta tillbaka till de här immateriella värdena som betyder något. Gemenskap, samhörighet och att vi strävar mot samma mål, vilket vi gjorde tidigare. Och sen så bygger vi en framtid tillsammans utan att skapa onödiga klasskonflikter eller vad det än månde vara. Det tror jag vi behöver prata mer om, och därför behövs både och. Ska du nu säga att du håller med om allting igen, Joe? Det hoppas jag inte. Lite debatt här. Jag håller med om mycket, nästan allt. Det viktiga, det glömmer vi, är riktig vänsterpolitik. Det är stoppad invandring, återvandring, inför en assimileringspolitik stenhårt. Och budskapet som går ut till alla. Den som kan jobba, jobbar. Annars ät grus. Så med den attityden och inställningen, och med det sagt, så kan man gå vidare till de andra mer klassiska grejerna. Och då anser jag att, jag sa till exempel inte att Sverige har ett socialistiskt, det har det aldrig varit. Jag sa socialistiska incitament. Och de måste vi återvända till. Vi måste riva upp i princip varenda privatisering. Vi måste kasta ut kapitalisterna ur vård och omsorg. Och jag råkar vara en sån varfallskapsel, så jag kan väl hoppa rätt ut genom fönstret. Det blir lite sjukt, men nu snackar vi politik och inte privatmoralism. Vi måste alltså återförstatliga posten. Vi måste ja, den är ju förstatlig förlåt, men tillsammans med danskarna som har snurrat oss. Järnvägen, etc, etc, etc. Och det är också så att kapitalism, som många av er företräder, den fungerar ju bäst när den inte hämningslöst får agera. Den måste ha motstånd. Klassisk socialdemokratisk reformpolitik hade nu fungerat ganska bra.
med en engagerad och aktiv arbetarklass som inte nöjer sig bara bli företrädare av människor som man kan rösta på vår fjärde år. Utan stenhårda fackföreningar, då får man ju slänga ut varenda sosse där är. Och ett stort, stort folkligt engagemang underifrån som sagt. Och tillbaka till klassisk reformpolitik med en stenhård invandringspolitik. Och i det, självklart, ta tillbaka de här frågorna att kunna prata om kultur, kunna prata om moral, gör din plikt, kräv din rätt. Hela den diskussionen har ju blivit ockuperad av den konservativa högern. Vänstern har sagt, ta den, ni kan sköta det. Och då sitter vanliga knägar och tänker, vänta ett tag, de så här bra logiska, förnuftiga frågor, eller synpunkter. Ungefär så jag anser definitivt att det krävs genuin vänsterpolitik, stenhård vänsterpolitik som inte har ett skit med identitetsvänsterns linje att göra. Tack. Intressant, vi kommer tillbaka till detta tror jag. Ska inte fortsätta? Nej, okej. Okay. jag tror att privatiseringar kan jag hålla med om. Det finns mycket privatiseringar som har slagit helt fel och det kan jag hålla med om. Sen måste man ju också vara... Nu ska vi kanske inte djupduka det, men man måste ju också se från fråga till fråga. Vad gäller privatiseringar så kan det finnas privatiseringar. Det är lämpligt och inte, absolut inte när det gäller järnväg, vägar med mera. Det är ju helt knasigt. Det byggs ju inte två järnvägar eller tre järnvägar bredvid varandra och så har man en fri marknad att välja på. Då är det ju ganska idiotiskt att avreglera det. Och det är ganska intressant, bara för att ta upp hur korkade våra politiker är, när man har totalt misslyckats i flera länder när man har avreglerat järnvägen. Och vad gör man i Sverige? Man avreglerar järnvägen och då, elmarknaden, och vilka släpper man in? Då är vi där igen, då kommer en massa utländska företag och profiterar på den svenska marknaden. Det vi har byggt upp med våra svenska skattemedel. Och det såg vi ju i Frankrike också, den här korrupta IMF-organisationen som företräds av, jag vet inte, Christine Lagarde, som varit inblandad i massa korruptionsskandaler under sin tid som fransk finansminister. De satt och administrerade det kaos som de själva hade skapat i Grekland och snodde allt från det grekiska folket. Till och med vattnet blev privatiserat. Alltså det finns ju alltid en balans. Jag företräder ju en linje, det ska vara balans mellan den fria marknaden och det som är statens ansvar, och det gäller att hitta en balans. Jag tror att vissa saker kan förändras lite över tid beroende på teknologiska utvecklingar med mera. Vad gäller till exempel flygplatser och så vidare. Det kan finnas, just nu tror jag att det behövs väldigt mycket statligt engagemang där, därför att annars har vi inga flygplatser i Sverige. Men i framtiden vet vi inte, det beror på helt vilka förutsättningar som ges. Så jag tycker man ska vara ganska pragmatisk i de här frågorna. Återvandring, det var bra att du tog upp det. Det är väl inte så många som vet det. Nu är det ju ingen av oss som inte för återvandring. Så det var väl knappt värt att debattera det. Men det är såklart den enskilt viktigaste frågan också för att ta bort det främsta vapnet globalisterna har mot oss. EU är ett, FN är ett, men det absolut mest effektiva, det är att söndra inifrån. Om du stänger handen och håller en Kina puff, ja då försvinner ju handen så att säga. Och det är ett effektivt, ett billigt effektivt sätt att totalt krossa den tidigare homogena starka samhället vi hade. Så. Ja, då har jag en snabb liten snabb. Hur många av, vi säger 30% av den svenska befolkningen har någon slags utländsk bakgrund. Hur många av dem ska återvandra enligt dig, Jeff? Ja, så vi har ju under 6 år så har vi ju räknat på hur många vi kunde skicka hem rent logistiskt. Och då pratar vi om 500 000. Jag tror att det rör sig om betydligt fler. Vi har ju sagt att till exempel nordbor kommer vi inte alls prata om. Men det finns ju även den lönedumpande arbetskraftsinvandringen. Där kommer det finnas människor som får åka hem, och det är ju inte bara utom europeiska invandrare. Utan kommer man hit, då är det ju vårat sätt att leva, våra regler och lagar som gäller. Annars så får man åka hem. Så enkelt är det bara. Och det kommer ju att röra sig om betydligt fler än 500 000. Säkerligen över 1 miljon innan det är klart. Det tror jag absolut. Vad tror du, Jeff? Jo, förlåt. Jag tror det stämmer. Jag har inte räknat på det, men jag tycker det är en svår fråga, därför att den är ju... Men jag tror Jeff kan det bättre. Jag har nämligen inte suttit och räknat Nej, på det. Nej, det tar ett tag. jag har en kompletterande fråga till Jeff. Jag tar det. Är du överens med mig, Jeff? Det här med det här gör din plikt och att man inte ska tugga bidrag. Oh, absolut. Är du för full sysselsättning då? Ja, alltså det där, nu är vi på nationalekonomisk fråga. Jag tror ju att det kommer ju alltid finnas en arbetslöshet så tillvida att människor
byter jobb själva hamnar, eller ja, det blir inte arbetslöshet, men arbetslöshet tror jag alltid kommer finnas på ett annat sätt. Du kan ju inte garantera att alla företag inte går i konkurs. Det kommer ju alltid ske till exempel. Eller att det blir fluktuationer i ekonomin som påverkar det. Det låter som en slingrande miljöfartist. Jo, nej. Men full sysselsättning... Nej, men principen... Nej, det där vänder jag mot. Där kan jag säga direkt. Nej, principer på det där sättet fungerar inte. Utan vi behöver en arbetsmarknad. Det finns arbetskraft att hämta. Sen kan man ju såklart med tillfälliga arbetskraftstillstånd fylla luckor. Men ett mål om 100% sysselsättning, det är bara utopi. Utan vad vi ska ha är de omställningssystem vi har som garanterar att du inte hamnar på gatan. Men om vi nu ska förhindra företag att gå i konkurs, vad ska man göra då? Ska staten gå in och garantera? Men ta Saab till exempel, om de ska lägga ner någon fabrik, ska vi gå in och stötta det med statliga medel till exempel? Det tror inte jag på. Utan den fria marknaden måste ju få råda på något sätt, och sen ska staten garantera en mjuk omställning så att du återigen kan komma i arbete så snabbt som möjligt. En Jeff, du vet väl att full sysselsättning innebär ju inte att människor är mellan arbete eller någon som hamnar. Det är inte det. Det har ju inte med full sysselsättning, utan det är ju att man har ett uttalat målsättning att alla är i arbete. Sen kan det ju alltid hända någonting. Mm. Detta är ju motsatsen till den medvetna arbetslös man har. Det som kallas jämviktsarbetslöshet, för att hålla lönerna nere. Mm. Det är därför vi bland annat tar hit en massa människor. Mm. Det är därför vi har en gigantisk arbetskraftsimport. Samtidigt som det sitter hundratusentals människor ute i förorterna och inte gör kungens skit. Mm. Och vi tar in, samtidigt som de kommer från gamla östländer. Det jag är ute efter, nu ska jag få svara sen. Är du för att ett samhälle som har arbetslöshet som ett medvetet instrument för att hålla löner och arbetsrätt nere? Och om du inte är det, tror du att marknaden kan lösa den fulla sysselsättningen? Det tror inte jag. Nu är jag envåldsgranska här och säger att det blir ingen fortsatt debatt om detta. Nej, men då blir det bli intressant här. Ja, vad säger du? Ingen ideologi. Men publiken kan ju ta tag i de frågorna när vi släpper in publiken. För nu ska vi gå över till EU-frågan. Och då är det så här att i maj 2019 kunde man i tidningarna läsa, citat: svenskarna har aldrig tidigare varit så positiva till EU-medlemskapet som idag. Samtidigt har bara en av fyra svenskar förtroende för EU-parlamentet och EU-kommissionen, slutcitat. Man kan ju alltså säga att ni båda har uppförsbacken när det gäller att få folket med er på Brexit. Nej, är det. Och jag ska förklara exakt varför, nu tar jag ordet här. Det här är också den här enorma mytbildningen. Är det någon som har hört någon EU-debatt i Sverige det senaste decenniet? Nej. När svenska folket röstade mot EMU, som skulle vara så bra för ekonomin enligt alla de här patetiska expertkommentatorerna, som också sa att Storbritannien skulle i princip sjunka när de röstade för Brexit, som de inte har gjort. Alltså, det är ju då, de vill inte ha en debatt. Vad hände i Storbritannien? Jag kommer ihåg det. Jag, en liten anekdot. Jag satt uppe sent, hela natten. Jag tänkte att jag ska vara solidarisk med det brittiska folket när den här Brexit-sidan när de förlorade. För det var ju det de skulle göra, hade ju alla skrivit. Och sen började resultatet trilla in. Och de här PK-människorna, man såg paniken som var lysa i deras ögon. När de såg att, men vad är det som händer? Jag kommer inte ihåg, det var någon större stad som sa, ut. Vi ska ut. Nu räcker det. Ingen mer av det här. Får vi en debatt, en intellektuellt hederlig debatt, så kommer vi vända det här till en förkrossande majoritet. Det är jag helt övertygad om. Därför att Sverige dras med betydligt större problem än vad Storbritannien gör. Enligt mitt tycke vad gäller EU-medlemskapet på flera plan. Mm-hmm. Vad säger du? Jag säger så här att EU är alltså globalism miniatyr. EU är skapat av monopolkapitalen i Europa, och inte minst i Sverige, och USA. Det är ett projekt som har till syfte att gynna storkapitalet. Det är det som är, och det är det de fyra friheterna bygger på. Problemet för vänstern är att de inte, där jag kommer ifrån, de förstår. Utan de särskiljer EU-frågan och ser inte att man måste sätta in den i ett helhetsperspektiv, ett globalt perspektiv. Vad var frågan? Ja, det är frågan. Har ni uppförsbacken när ni ska försöka få med svenska folket på en Brexit?
för det första så hänvisar du till någon undersökning och de kan man ju inte lita ett dugg på. Alltså det är ju demagogi de sysslar med. De ställer sina frågor på det sättet. När jag pratar med vanliga människor så är de EU-kritiska. Alla går inte så långt för att de säger att vi ska lämna. Men om den här alliansen som tar sin start nu kan skapa en form av politisk hegemoni i stora grupper så kommer vi att vända det. Därför allt talar för oss. EU är en katastrof för alla vanliga människor. Men varför är det... Ja, applåd för det. Varför lämnar parti efter parti EU-kritiken? Jag menar, det är, Miljöpartiet var emot EU, Vänsterpartiet var emot EU, Sverigedemokraterna var emot EU. Nu är alla för. Varför? Köpta. Ja. Så enkelt är det. Jag har suttit i riksdagen, jag vet exakt hur det ser ut. De här lobbyorganisationerna finns ju inte bara nere i EU. Där är de ju absolut störst utsträckning representerat. Och det är väldigt effektivt för de här lobbygrupperna, vad det än rör sig om för lobbygrupper. Därför att EU har noll transparens. Jag satt bland annat i EU-nämnden och utrikesutskottet och var ibland tvungen att leta information i EU och försöka ta reda på saker. Och jag kan säga det, trots att vi hade representation där nere och de sverigedemokrater som då jobbade där nere, både tjänstemän och i alla fall under den tiden som var där nere, så var de ju för ett Swexit. Så det var svårt att få ut information, alltså hitta relevant information, därför att det är så mycket locket på. Men det har ju kommit fram indikationer på hur korrupt det är. Vi hade folkpartisten, som jag lovade mig själv att jag skulle komma ihåg och inte har skrivit upp på min kom ihåg-lapp. Nu får ni hjälpa mig. Vad hette hon som hade satt med i bolagsstyrelser? Cecilia Wikström, tack så mycket. Sitter alltså som parlamentariker samtidigt som hon sitter i olika bolagsstyrelser samtidigt. Det är korruption och någonting. George Soros, det avslöjas att han har en lista på vilka som är hans de förtroendevalda i EU-parlamentet som står under hans paraply. Alltså vi har köpt EU-parlament och en kommission som idag, framförallt idag, består av korrupta ex-politiker, kulturmarxister som vill påtvinga oss den här massinvandringen, som vill påtvinga oss den här globalistiska hegemonin och belåningscirkus och allt det här. Nu vet jag inte vad frågan var, för nu blir jag också upp här. Nej, men det är ju alltså varför. Ja, men varför. Varför det här, de lämnar ja, den här därför, och det är därför Ars tog upp det. Det blir ju jäkligt lätt att köpa människor. De får egen limousin, de får pengar i näven som de inte ens behöver redogöra för vad de gör med. Skattefritt. De behöver inte betala samma skatt som vi andra och så vidare. Det är klart att då blir de ju korrupta också. Därför behöver man idealister som Farage till exempel för att knäcka det här också. Mm. Och du har ju redan pratat lite om vad du anser är de stora problemen med EU. Men har du någon tanke om det här med varför det inte finns ett enda EU-kritiskt parti i riksdagen? Ja. Ja, låt höra. Vänsterpartiet, för det är egentligen Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna som vi pratar om. Vänsterpartiet för att de är genomsyrade av borgerliga politik och aldrig läst Marx. Sverigedemokraterna därför att de är så, ursäkta språket, kåta på att bli en del av etablissemanget. Så när Svenskt Näringsliv lyfter Jimmy i örat så sprattlar han. Så enkelt är det. Det var mitt enkla svar. Har han rätt i det, Jeff? Ja, nu är jag inte med i Sverigedemokraterna så behöver inte ljuga längre. Det är exakt så det här. Nej, men skämt, men det var så. Jag tänker inte sitta och hänga ut för, men jag fick information från personer som kunde visa mejl och annat som har så att säga. Jag har fått sett svart på vitt. Nu kommer säkert många Sverigedemokrater säga att det är bara skitsnack. Men jag vet vad som har sagts och gjorts och jag vet att precis så var fallet. Och det var inte bara EU-frågan utan många andra frågor också. Och det här är fel, jag menar, man kan ju tycka vad man vill i olika frågor, rätt eller fel, men du kan ju inte byta fråga bara för att någon petar ner en bunt med pengar eller ett löfte om ett fint lobbyjobb sen, utan då ändrar du ju åsikt på basis av empiri eller att du har läst till det här själv. Jag har svängt i frågor också där jag inte tyckte likadant. Vi kan ta vårt parti som företräder platsskatt. Jag tyckte inte platsskatt var en bra idé först. Sen har jag ändrat åsikt för jag läst på själv. Det är ingen jävel som har gett mig en massa pengar för att jag ska ändra åsikt i den frågan. Utan det handlar ju hela tiden om att det måste ju finnas någonting, ett resonemang, ett logiskt resonemang bakom varför du byter. Inte bara för din egen vinningsskull. Mm. Och det är ju så det ser ut. Sveriges riksdag, EU-parlamentet, korrupta, proppmätta politiker som
ofta inte haft ett vanligt hederligt jobb. De har aldrig drivit ett eget företag, aldrig lyft en hammare i hela sitt liv, slitit i sjukvård eller någonting. De har ingen kunskap, de är ytliga och rent ut sagt korkade, många utav dem. Som vi sett på några exempel. Snabb fråga, vilket land följer närmast efter Brexit? Ja, nu är det här en förhoppning och en riktig analys. Vi pratade lite om det i podden. Jag tror Danmark, därför att vi har nya borgerliga som har lyft Dexit-frågan, som är en av huvudfrågorna. Vi har Morten Messerschmidt i Dansk Folkeparti som nu var ute igen och sa att vi behöver en folkomröstning. Dansk Folkeparti företräder också att det ska vara en folkomröstning, även om nu partiet i sin helhet vacklar väl även de då i frågan om Dexit. Och blir Brexit en succé, då kommer det gå fort, tror jag. Jag tror det. Har du någon kandidat? Sverige. Lite naiv kan du var naiv. Du kan väl, du får säga det när Danmark lämnar för. Ja. Men när vi lämnar det till Danmark, då kan du säga det. Jag var naiv. Jag var naiv. Jag får veta det också. Ja, då går vi över på kvällens tredje tema, som är då välfärdsstatens utformning. Och då undrar jag, hur kommer den svenska välfärden att se ut när ni har kommit till makten, Johan Nilsson? Ja, det kan jag inte svara på. Därför att jag är med det här Framåt Sverige, som är alltså ett nätverk över hela landet med 10 punkter. Väldigt spretigt så. Det är ett försök att skapa en ny arbetarrörelse som är överens med Jeff här, men som har arbetarrörelsens klassiska värderingar. Vänster i fördelningspolitiskt. Men alltså, välfärdspolitiken i Sverige var ju i grunden bra. Vi kommer in på baksidan av det. Men där finns ingen anledning att ifrågasätta den vad det gäller intentionen och målsättningen. En fri offentlig sjukvård, skola till våra unga, etc. etc. Den måste bejakas och utvecklas. Vi måste rulla tillbaka bandet och plocka bort girbukarna från de här verksamheterna. Och massor av privatiseringar måste rivas upp. Men samtidigt så måste det tillföras den här. Vi måste våga tala om att välfärden, nu glider jag in lite på den andra frågan, men det är ofrånkomligt. Vi måste våga att, har man ett välfärdssystem, så är det klart att det missbrukas ibland. Och det ska man inte acceptera. För om man accepterar det, eller gör som där jag kom ifrån, huvudet ner i sanden, och det pratar vi inte om, då det understödjer och lättar ut möjligheten att förändra och försämra välfärden. Alltså måste man prata om välfärdens negativa sidor och att vi är människor. Det bor en parasit i oss alla. Privatmoralismen bara fjanterier. Och det ska vi vara medvetna om. Vi är människor och kött och blod med våra brister, och därför kan vi också missbruka system om de finns. Med en öppen debatt om det så kan man också reducera ner det. Då kan man reducera ner det, och man kan då skapas det möjlighet till en välfärd som inte missbrukas mer än i enstaka fall. Och det vet vi. Det är inte problemet. Det är den organiserade överutnyttjande nu, och framförallt invandrade människor. Det är det som är problemet. Men där har de lyckats. För vad som har hänt är ju att hela skattemoralen håller på att lösas upp. Du kan ju knappt gå ut till folk och säga att betala skatt. Progressiva skatter kan jag ju stå här och mala om, för jag tycker det är sunt. Det faller ju platt i marken. Vad ska jag betala skatt för? Så vi måste, invandringen får effekter på alla områden. Ja, intressant. Jag tänker någonting som har förundrat mig när det gäller politikerna som är för massinvandringen, det är hur kan de tro att människor som kommer hit som inte känner någon släktskap och lojalitet med Sverige och svenska folket, varför ska de inte utnyttja systemet? Jag menar, svenskar har åtminstone de flesta vet att skämmas om man låtsas vara sjuk när man inte är sjuk. Men hur kan man tro att människor som kommer från helt andra, som inte delar våra värderingar? Trodde man någonsin det, Jeff, eller har man bara struntat i vilket? Det är klart de inte. Alltså, jag brukar säga så här, vissa vill ju peka ut alla politiker som skyldiga. De sitter
olika hemliga sällskap och så mer. Så är det inte så det fungerar. Globalisterna ska vi säga nu, för det vill jag ha klar. De styr inte saker i detalj, utan de pressar saker i en viss riktning och hoppas att det faller ut bra. Det är därför man får tappa greppet, för det är ganska komplext. Ska de lyckas till 100%, då måste de i detalj styra allt. Och det går inte. Och det är därför man håller på att misslyckas. Nu ska vi se vad välfärdsstaten pratar om. Ja, vi har ju lagt en visionsbudget, som det heter, istället för de här korta budgeterna som alla partier lägger, som inte säger någonting för vanliga människor. Så har vi pekat ut hur ser Sverige ut om vi får styra ett tag. Och där ingår ju såklart förstärkningar av välfärdssystemet. AFS är alltså inte mot ett välfärdssystem. Sen finns det olika åsikter kanske hur det här välfärdssystemet ska se ut. Och nu tänker jag säga en sak som är min egen åsikt, som mycket möjligt kan bli AFS-politik, för vi sitter och diskuterar familjepolitik och sånt där. Jag tycker att det finns en balans här också. Staten ska tjäna folket. Idag är det folket som tjänar staten. Det är staten ska tjäna folket. Men ska staten tjäna folket, får inte staten vara så pass expansiv och stor att väldigt stora delar av folket direkt eller indirekt är beroende av staten. Med det sagt, och jag håller verkligen med, och det här jag verkligen gillar med den gamla hedliga vänstern, och där tror jag både höger och vänster hålls med. Bidragsparasiter finns det bland svenskar också. Men problemet är ju när vi importerar människor från andra länder som har noll lojalitet till svenskar, och så blir det här ett explosivt problem. Det finns baksidor med alla system. Jag är inte libertarian, men finns det fördelar med ett libertariansystem? Ja, garanterat. Men jag köper inte baksidorna. Finns det baksidor med ett välfärdssystem? Ja, det gör det. Kan jag köpa de baksidor och kontra fördelarna? Ja. Men det finns en del som jag är väldigt skeptisk till, och det är staten, att de äger våra barn. Och därför ska jag prata om dagisfrågan nu, där partiet inte tagit ställning. Jag, och det här är då konservativt, jag skulle kalla det mer reaktionärt egentligen. Jag tycker att staten ska ge fan i mina barn. Punkt. Slut. Jag tycker skolan har en fostrande roll. Jag, på den här GEL-10-skalan, så är jag ganska auktoritär. Jag tycker att staten ska ha en fostrande roll för att bygga en stark gemenskap. Men jag tycker också att familjerna har ett ansvar i det här. Familjerna ska ges möjlighet att kunna vara hemma. Att barnen ska inte bara gå på dagis 50 timmar. Vissa barn går så 50 timmar på dagis idag. Det är därför att staten stjäl pengar från oss. Det globala storkapitalet stjäl pengar från oss. Vi sitter och tar de här jäkla klimat... De här klimatgrejerna, det är ju storföretag. Svenska folkets skattepengar går att subventionera multinationella och även då såklart nationella storföretag. Alltså skatten och belåningsgraden på folk måste ner, så att människor, framförallt barnfamiljer, har möjligheter att vara hemma med sina egna barn. Barnen ska inte uppfostras av staten, de ska uppfostras av föräldrarna. Det var ju nästa tema som var familjepolitiken. Oj, förlåt. Oj, nu. Men där fick hon för att hon ljög om 3 minuter. Det var medvetet. Nej, men nu har inte du sagt så mycket om platsskatt, men du kan väl debattera lite mot här. Alltså, har man råd med en välfärdsstat med platsskatt? Vad tror du, Joel? Jag vill börja en annan ände. Jag tycker inte man kan prata skatt utan att prata ideologi och vilket samhälle man vill ha. Och jag vill ha ett samhälle med låga klassklyftor. En ojämlikhet som minskar istället för att öka. Jag vill bryta den trend som gör oss unika i hela världen. Alltså, vi är det land som har mest dollarmiljonärer och partimiljoner invånare. 34 stycken. 200 miljardärer som har dykt upp. Kan det vara på 10 år? Det gick snabbt från ett 30-tal till 200. Det är en fruktansvärt... det är en politik som jag är motståndare till och vill skapa en rörelse som minskar detta. Där ingår skattefrågan, och idag dignar vi med platta skatter. Jo då. Betala era räkningar, vad är det, avgifter, momsen, de flesta kommunalskatt. Alltså, det är inte brist på platt skatt. Däremot är det lite väl mycket skatteparadis i det här landet. Vi får ner bolagsskatten nu, den kommer att vara snart bara drygt 20%. Utdelningsskatten är ju realiteten för de stora företagen. Eller rättare sagt, förlåt, 20% ligger utdelningsskatten på. Det är exceptionellt låga skattesatser om vi inte jämför med Cayman Island.
Skattesystemet har gått ditåt att det har blivit oerhört förmånligt att äga kapital. Det är inte så att det är du får exceptionellt hög lön för att det ska vara en faktor som gör att du blir en rikare människa. Det är ägandet och utdelningarna på ditt ägande som gör att du blir rik och att klassklyftorna skenar. Och de skatterna ska vara stenhårda av en anledning. Kapitalisterna reder ju inte ut det. Ge dem fria tyglar så löper de amok. De löper amok och de kan inte de mår bäst när de har ett samhälle som trycker ihop klassklyftorna. Därför att när de tjänar för mycket pengar så återinvesterar de inte i en utökad produktion. De flyttar in pengarna i kasinohjulet, spekulationsekonomi, och den är förödande. Det är den desperationen när de inte vet vad de ska göra av sina stålar som vill att de ska köpa vårt kraftbolag i Helsingborg. Och där de kastar sig över allt. Hade de kunnat äga luften hade de gjort det. Jag svär. Jag ska säga så mycket, och ska säga också, det har vi lyfts väldigt mycket inom den nationella rörelsen också, att det finns ju ett problem, alltså vi måste förstå att politisk makt är en maktfaktor. Alla kan rösta, det är politisk makt, alla har en röst. Men den ekonomiska makten är inte obetydlig. Jag tror däremot, nu är det så, vi har gått till val på, kommer gå till val på att vi vill harmonisera de här skatterna. Kapitalskatt och inkomstskatt ska vara exakt lika hög. Det ska alltså inte vara olika på det sättet. Och sen har vi då grundavdraget, vilket kommer gynna dem med lägre inkomster. Men det jag tror och tycker, som jag tror på en korporativ idé, och det som byggde Sverige starkt när Saltsjöbadsandan, det är att vi behöver icke-korrumperade fackförbund. Därför att, ja, det är inte bra om om inkomstklyftorna blir för stora, men det ska inte vara staten som på något sätt försöker styra det här, för då blir ju folk återigen beroende av staten. Vi hade en fungerande modell där vi hade starka fackförbund som förhandlade med ett förhållandevis, ett näringsliv som var lojalt mot Sverige, vilket vi inte riktigt kanske ser idag, där både fackförbund har blivit korrumperade av globalisterna och är illojala mot svenskarna, och näringslivet är illojala mot svenskarna och deras olika tankesmedjor. Men det finns ju, i Sverige finns det ju duktiga nationalistiska företagare som tror på solidaritetstanken och så vidare. Det vi behöver är en fungerande svensk modell igen. Den gamla modellen. Inte dagens korrupta fackpampar som sitter och förhandlar bort arbetarnas löner och sen super upp medlemmarnas pengar utomlands. Så det jag tror är att vi behöver de som företräder den arbetande delen av befolkningen på rätt sätt och inte lierar sig med de krafter som sönderprivatiserar och försöker att köpa upp hela länder. Det är min lösning. Jag tror inte att det är staten som ska reglera det. Borgarna införde det här jobbskatteavdraget. Folk fick mer i börsen. Sen fick vi ett RUT och ett ROT-avdrag för medelklassen, som någon fattig jävel kan städa toaletterna. Och så nöjer man sig med detta. Det är att korrumpera vanliga människor. Därför att samtidigt så har från mitten 80-talet så har skillnaden mellan arbete och kapital bara ökat. Efter världskriget så bara minskade de konsekvent. Det blev mindre och mindre skillnad och sen vände de. Och för att vanliga människor ska känna att de har mer i börsen så har man använt skattetekniska redskap. Vem tjänar på det? Jo, det är inte de stora monopolkapitalister som finns i Sverige som de tjänar på det. För de vet att då blir det en skimär. Då kan man dölja de ökade klassorättvisorna. De större skillnaderna mellan arbete och kapital kan man dölja med skatterna. Och sen skulle jag vilja veta, Jeff, var fan finns de här nationellt inriktade storkapitalisterna? Är det samma kapitalister som låg och sålde kulor och vapen till varandra från England till Tyskland, från USA? För det finns företagare som är hur bra som helst, världens största hjärta och vill alla sina anställda väl. Men Wallenbergarna och hela storfinansen, de är globalister och de har initierat hela EU-frågan. Ja,
Men det är det här som tror jag skiljer oss åt. Jag själv kommer från en arbetarfamilj. Mm. Och jag menar, jag har ju inget egenintresse av att sänka mina egna föräldrar och många av mina vänner. Men jag säger det att svenska arbetare behöver stå på sina egna ben, och det gör man genom fackförbund som är icke-politiskt anslutna. Idag är det ju sossarna och fackförbunden är samma sak. Och de är ju lika proppmätta båda två. Vad som behövs är fackförbund som företräder arbetarna i löneavtalsrörelserna på riktigt. Sen har vi ju, jag menar, vi tar Ingvar Kamprad som, det är ju en riktig kapitalist på många sätt. Man hade också hjärtat på rätt ställe som investerar hundratals miljoner nu i Norrbotten och landsbygden. Därför vill jag inte, jag ser inget intresse, alltså det finns inget egenintresse av att peka ut svenska framgångsrika företagare som ett hot mot svenskarna. Däremot, Wallenbergarna och många andra finns det mycket att säga om. Och vi kanske inte ska fördjupa oss för mycket kring det, för då kommer vi bara stå och prata om det. Men det finns såklart, som vi var inne på, det finns parasiter i alla samhällsklasser. Mm. Problemet är att när parasiten är väldigt högt upp med väldigt mycket ekonomisk makt, så blir det ett rejält politiskt problem. Det finns, men jag tänker inte stå och peka ut hela överklassen, för det är många i överklassen. Det finns bra människor i överklassen och det finns dåliga människor i överklassen. Och det som är tydligt i AFS är att det finns en oerhörd bredd i vårt parti, just därför att vi företräder hela folket. Vi företräder inte en enskild grupp i samhället. Och det är mycket, inte AFS är nu inte uttalat korporativistiskt, ska jag säga, utan det är mina egna värderingar. Men jag tror på den korporativa tanken att samhället är som kropp. Vi behöver hela kroppen och den behöver samarbeta för att komma framåt och den behöver må bra. Och det gör man inte genom att peka ut en del av samhället som ett problem bara för att man tillhör en viss klass. Bra, bra. Då går vi in på sista temat för debatten. Och det heter då feminism eller familjepolitik. Ni kanske inte håller med om att det är antingen eller. Men första frågan är ni feminister eller... Om ni är det, förklara varför. Är det inte, förklara varför. Jo, jag får börja den här gången. Jag vet inte, jag får jämställdhet. Sen är ju feminism, hela det begreppet är ju så draget i smutsen, så jag vill knappt ta det i min mun, precis som med vänster. Men om det innebär att vara jämställd och att man vågar säga att det är klart det finns patriarkala strukturer och man är utan att vara rabiat och så, visst, absolut. Men det är inget jag har inga plakat och kallar mig fan feminist när jag säger så. Jeff, är du feminist? Jag har väl varit i bråk med så många feminister, så att ska jag chocka och säga att jag har ändrat mig. Nej, jag är självklart inte feminist. Jag anser att feminism är ett förminskande av kvinnor. Jag själv är uppvuxen i en familj med en väldigt en kvinna med mycket ruteri. Jag kallade henne mordiktator under hela min uppväxt. Men hon var, jag har mycket att tacka henne för, så det var inte negativt nu i efterhand i alla fall. Alltså, kvinnor och män är olika, kvinnor och män ska vara olika. Det finns ingen, jag tror på att vi ska stärka könsrollerna. Kvinnor och män ska göra det de är bra på. Vi ska oerhörd respekt, alltså, om vi backar bandet, för mig i alla fall som är traditionalistisk, alltså, kvinnan har ju länge sågs som någon sorts nästintill gudomligt, blir gudomligt dyrkad av män, och det här har ju också blivit smutsigt i dagens dekadenta samhälle. Vi ska nog inte stå, ska inte fördjupa med moralistiska saker, men kortfattat, det har blivit ytligt och skitigt istället för fint och någonting att se upp till. Och det är helt otroligt att man menar att ta hand om barn, det är någonting dåligt. Jag kan säga, när jag har varit pappaledig, det var det roligaste jag har gjort. Däremot, ska jag säga också, gick jag på en mina. För jag trodde jag kunde vara hemma med ett barn som inte var tillräckligt gammalt för att förstå att jag var pappa. Och det tänker jag inte skylla ifrån mig på. Men jag kan säga att såklart har det här feministiska dravlet på något sätt förblindat mig och tagit bort den naturliga känslan för vad som är rätt. Och det misstaget jag inte om. Jag tror att mamman och pappan behövs i familjen, när vi pratar familjer. Det är viktigt med båda personerna. Men att ifrågasätta mammans roll i familjen och den viktiga roll mammor har i familjen, det är det feministen är. Man sparkar och spottar mot en av de viktigaste funktionerna för att hålla ihop familjen och nationen. Det har alltid varit kvinnans roll. Och det ska vi såklart vara stolta över.
Dessutom så vet vi ju att sedan feministen gjorde sitt segertåg i Sverige, och jag vill bara säga det, alltså att jämställdhet, alltså feminism är inte jämställdhet. Det fanns ett tag ett gäng män som sökte kalla sig för jämställdister för att liksom skilja ut sig från feminismen. För en feminist, alltså jag tror att alla sunt tänkande och normalbegåvade människor tycker att kvinnor och män ska ha lika rättigheter, skyldigheter och möjligheter. Men that's it liksom. Sen måste vi liksom själva göra oss värda av framgång. Så jag tycker att nej, det behöver vi nog inte kalla oss för feminister. Nej, jag gör ju inte det. Nej, nej, det var det. Men jag hade en annan tanke innan, men den försvann när jag kom in på det här med jämställdhet. Det kan få komma tillbaka sen. Men då ska jag slänga fram ett påstående här som är lite provokativt. Sånt jag gillar. Då säger jag så här, håller ni med om påståendet att män bygger samhällen medan kvinnor river ner dem? Jeff? Jag har ganska grov humor, så jag kan säga mycket annat också om vi pratar och ser rösträtt. Nej, jag tycker inte män eller kvinnor river upp eller river ner. När män och kvinnor hittar sina naturliga roller och vi bejakar dem, så bygger vi samhället tillsammans. Men det gör vi ju inte då. Man försöker feminisera män och man maskuliniserar kvinnor, och det går åt helvete rent ut sagt. Och det är också en anledning varför folk tuggar psykofarmaka. För att vi får inte vara svenskar, vi får inte vara män och vi får inte vara kvinnor. Och så tar man upp den här machorollen alla pratar om. Jag jobbar i Försvarsmakten tidigare, ett riktigt sånt där machojobb. Ja, det är väl klart att det är väldigt grov kornig humor och så vidare. Men samtidigt så har man ju en oerhörd respekt för kvinnor. Egentligen, man måste ju få skämta lite också. Det, alltså det, man skapar ett sjukligt samhälle där folk trippar på tå. Vi har den här löjliga samtyckeslagen. Vissa tycker den är jättebra, men snälla någon, ska jag och min fru skriva kontrakt med varandra nu? Inför varje byte av position. Precis, självklart. Alltså, man politiserar det sexuella. Det har man gjort med Pride, man gör det med den här förbannade samtyckeslagen. Det är löjligt. Våldtäktsmän med mera, straffa dem istället. Men det gör ju inte feministerna. Och dessutom, det är ju bara att kolla den här MeToo-rörelsen. Varenda våldtäktsman, eller de här våldtäktsmännen i den här kändissfären och mediasfären, de är ju feminister, säger de. Och det är ju för att de är misslyckade män. Det är sojapojkar, betahannar som aldrig kan få en riktig kvinna. Och så måste de ta till dem. Jag menar, feministerna, de... Ja, alltså, döm våldtäktsmännen till riktiga straff istället. Det är väl bättre, men det gör de ju inte. De är ju inte, det handlar inte om kvinnors rätt eller mäns möjlighet eller kvinnors möjlighet. Det är bara, ja, de vill bara få oss må dåligt helt enkelt. Ja, jag vill bara förklara lite vad jag menar med det här att män bygger samhälle. Alltså nu pratar vi då om i det offentliga. Vi bygger samhället tillsammans, självklart, när vi har lite olika roller. Men det som har hänt sedan kvinnor fick rösträtt, det är 99 år sedan, nästa år är det 100 år, så har vi raserat det svenska samhället och hela det västerländska samhället. Jag menar, man släpper ut kvinnor i det offentliga, så finns det åtminstone de som påstår att mäns roll är att bygga starka samhällen, medan kvinnor ser till liksom sin egen och ser till sina barn. Har de inga egna barn, så för de över det på afghanska barn och så vidare, så vidare. Ja, Joe, du får ta upp den här tråden om du vill. Alltså man pratar ju ofta om att hur betydelsefull invandringen är för att bygga vår välstånd. Men det, sanningen är ju att utan kvinnorna, hade vi inte fått ut kvinnorna i arbetslivet, så hade vi ju aldrig lyckats bygga det här välfärdslandet. Så det är ju det är ju svar på frågan. Kvinnorna är helt nödvändiga för att vi skulle bli så rik land som vi är. Ja, det är ett problem med den här östrogenmaffian som har jag. Och då tänker jag, alltså, och det gäller ju kararna specifikt. Alltså, för att de har fått någon form av tolkningsförtal. Kvinnor är sämre nu. Så som läget ser ut nu, så är det kvinnor som har svårast att ta ställning, som är alltid försiktiga. Nu generaliserar jag ju grip, det förstår ni ju också. Men enligt min lilla erfarenhet av livet, så är kvinnor sämre och har inte ryggrad nog att till exempel göra de ställningstagande som många av oss har gjort i till exempel invandringsfrågan och så. Utan det är det förbannade konsensustänket som slår igenom hela tiden. Och i den meningen
sanningen så tror jag man måste utmana kvinnor. Man måste våga påtala. Ni har ett ansvar också. För ni vill gärna framhäva er, och det här egentligen handlar inte bara om, det handlar ju om hela PK-eliten. Eller hela PK-tänket som genomsyrar så stor del av samhället. Ni kallar er humanister. Det har ingenting med humanism att göra. Ni är människofientliga. Därför att det här offertänket hjälper ingen. Det bara cementerar parasitism och individ, och försämrar individens eget ansvar att ta ansvar för sitt liv. Och där är vi överens. Detta är ju ett problem. Så. Ja, men då säger jag så här att är det inte mycket, går det inte mycket snabbare i istället för att försöka övertyga kvinnor om att de ska ta ansvar för landet, vi helt enkelt tar rösträtten ifrån kvinnorna. Ja, vi tycker vi kan börja med Moderaterna. Ja, men faktum är ju det att om man ser hur kvinnor och män röstar så är det ju så, och det är därför jag, ni vet att jag provocerar när jag säger det, men ja. Jag vill ju, för jag vill att folk ska börja fundera överhuvudtaget, vad är demokrati? Är det verkligen bara så att det enda kravet för att få rösta ska vara att man kan andas? Ska vi inte ställa lite högre krav? Och om vi, jag säger i alla fall så här, om vi tog rösträtten ifrån kvinnorna under 2 mandatperioder så skulle vi rädda Sverige, pang, boom. För att då hade Miljöpartiet åkt ur, Centerpartiet fast, hade åkt ur. Protest. Ja, varsågod. För det första är kvinnor är mer, tror jag, kvinnans roll som jag tror mycket det handlar om, det sociala, kulturella. Jag tror också kvinnans roll är positiv när vi har ett bra samhälle, för kvinnans roll är nog mycket att upprätthålla konformismen, alltså att vi håller ihop, att man inte avviker från normer med mera. Så kvinnor kan, de har sin roll både i det dåliga och det bra samhället, och det kan bli bra eller dåligt. Men kvinnorna kommer ju också, när de väl vänder, vilket de upplever många börjar göra nu, för vi har många duktiga kvinnliga företrädare inom den nationella rörelsen som har tagit klivet ut, några av dem är här idag, kommer att vara förebilder för framförallt yngre kvinnor att ta klivet över också. Dessutom, jag menar vadå, om vi tar bort kvinnors rösträtt, är det någon här, inte i den här publiken, är det någon som tror att Moderaterna och Kristdemokraterna i den här konservativa regeringsblocket löser någonting? Det kommer de inte göra. Det finns ju jättemånga män som fortfarande röstar på ett sätt som inte gynnar Sverige. Utan det handlar ju fortfarande om att vi måste få väljarna att förstå att sluta rösta på det minst dåliga och rösta på det som du känner är rätt. Därför att någonstans mellan Joe och mig och de som står där, som jag någonstans har någon form av egentligen mittenposition i den traditionella höger-vänsterskalan, och de till höger som också har förstått, alltså vi kan ju fånga upp en sån enorm, en sån stor bredd i det svenska folket att vi faktiskt kan förändra det här. Men det löses ju inte genom att de här personerna som nog tycker som oss när de sitter runt fikabordet ändå går och röstar på Moderaterna, KD, sossarna och Centern. För att det är det, vi har ju problem med tribalröstning. Jag arbetar, röstar sossarna. Nej, du vet, farsan är företagsledare, röstar sossarna, eller Moderaterna. Alltså, där har vi problemet, inte manlig kvinnlig rösträtt. Ja, där ser vi. Jag vill vara mer drastisk, ja, men jag vill bara säga det. Du också. Gillar ju reta folk också. Ja, dessutom. Det tycker jag är roligt. Men i mitt förslag då, att ta bort den kvinnliga rösträtten under 2 mandatperioder, så är det ju naturligtvis så att kvinnor får ställa upp i val. Jag ställer gärna upp. Jag kan bli statsminister. Men det är bara män som får rösta på det. Ja, vi ska prata lite om familjepolitik också som sista fråga här. Och du är inne på det här med dagis. Så jag bara så här, hur tycker du, om du fick bestämma, hur skulle Sveriges familjepolitik se ut? Eller är det bra som det är? Är det bra, alltså föder vi tillräckligt många barn och så vidare? Så vidare. Såklart måste ju staten sätta någon sorts mål hur många barn vi ska ha. Jag säger inte att det ska vara 10 barn som det var en gång i tiden, men däremot så måste vi ju såklart ha en gynnsam demografisk utveckling för att möta behovet av en åldrande befolkning som är på grund av den utveckling vi har. Där finns det också folkhälsoaspekter för att minska kostnaderna också och inte övermedicinera folk med mer, men det är en annan fråga. Perfekta familjepolitiken enligt mig är att vi ska, jag tycker, ta dagis, och nu säger jag det igen, AFS har ingen politik på området än. Det kan mycket väl bli så här, men det är absolut inget som är hugget i sten. Jag tycker att barn ska vara så lite som möjligt på dagis, och att det är bara de som har absoluta behov av, det ska vara behovsanpassat. För kommer det finnas ensamstående föräldrar som har olyckliga omständigheter, ingen mormor eller farmor eller farfar eller morfar, ja, då måste ju dagis finnas där, såklart.
Men det måste ju också finnas möjligheter och ekonomiskt utrymme för de absolut flesta familjerna att gå ner så pass mycket arbetstid att barnen helst inte alls går på dagis. Det är min egna personliga bästa familjepolitik. Och jag håller inte med Joe att kvinnor nödvändigtvis måste vara ute i arbetslivet. Jag vet inte, nu föregår jag lite. Nej, i alla fall inte under småbarnsåren. Så under småbarnsåren är, och det har jag sett med egna ögon, är barnen mer beroende av sin mamma. Och då måste man också ge möjligheterna för mammor att vara hemma. Och även pappor, för det är många där ute tyvärr, även inom, nu vet jag inte om de bara är högljudda, men pappor har en viktig roll för barnen också. Så papporna måste också kunna träffa sina barn. En frånvarande pappa är en katastrof för barn. Så därför behöver vi bygga en familjevänlig politik i Sverige som möjliggör att man kan vara hemma med sina barn så mycket som möjligt. Staten ska ge FAN i våra barn. Bra, men du Joel, som kommunist så vill du väl att alla barn ska vara på dagis och uppfostras till goda kommunistiska medborgare? Du ska lära sig marschera. Det går jag med på. Ja, jag tycker att det som, i Sverige, föräldraledigheten, den tycker jag är positiv. Det är möjligt att den ska vara längre. Jag tycker inte heller man ska kasta in ungarna för tidigt på dagis. Det tycker jag faktiskt. Den kanske skulle vara 2 år. Jag är ingen expert på... Jag har bara 3 barn nu. Och jag är inte klar. Jo, det är definitivt. Inte för tidigt in på dagis. Men det finns... Jag ska komma till saken. För det finns den absolut viktigaste familjepolitiska åtgärden är såklart... förkortad, drastiskt förkortad arbetstid i generell mening. 6 timmars arbetstid. Och då ökar ju, då får ju människor möjlighet, föräldrarna får ju möjlighet att modigera. Så gjorde vi mycket, vi gick om varandra och så de första, på grund av de skäl som du säger. Jag tycker inte heller de ska bo på dagis, jag tycker inte det. Sen... är jag inte motståndare till att man åtminstone när man har blivit lite större är i grupp med andra ungar. Så jag tror det är bra. Ja, det tror jag. Det är så. Ja. Men inte hela dagen. Så att ungefär så. 6 timmars arbetsdag, den mest, bästa familjepolitiska åtgärd. Är det verkligen det, Jeff? Nej. Eller ska vi återinföra sambeskattningen istället? Ja, jag tycker sambeskattningen är jättebra. Inget som vi har tagit ställning till. Nu ska måste jag tänka. Nej, jag tror inte vi har sagt ja till sambeskattning, men jag tror ingen är emot det i AFS heller. Men i alla fall, du kan väl förklara, kanske vet inte alla vad sambeskattningen är, att man beskattar hushållet och inte enskilda individerna, utan hushållets totala inkomst beskattas. Med hans att vi propagerar för platsskatt så är det ganska naturligt steg att göra också. I alla fall, vi ska fortsätta med familjepolitiken innan jag tappade, för jag glömde pennan som Johan med sig. Kan höra det. Ja, precis, kan jag det. Kapitalisten här, va? Ja, hycklare. Ja. Kan få låna den till hög 10% ränta. Ja, nej, men jag tror inte absolut inte på 6 timmars arbetsdag. Jag tycker att man ska ge familjerna möjlighet att gå ner i arbetstid genom olika sätt. Dels då beskattning, och i Ungern har ju haft många bra förslag, Polen har många bra förslag. Och genom att skapa ekonomiskt utrymme så skapar man också möjligheten att laborera med det här. De många kan ju fortfarande göra det, men det finns de som inte kan det, och det ska vi ge större möjligheter till. 6 timmars arbetsdag, det återigen, då får fackförbunden försöka förhandla fram det i sådana fall. Det ska inte, jag är inte förespråkare för 6 timmars arbetsdag generellt, eftersom vi får ett samhälle som utvecklas allt mer automatiserat och så vidare, så är det jättebra med den svenska modellen, för då kanske man kan förhandla sig fram dit i framtiden om vi får en teknikutveckling som medger det. Men det ska inte staten hantera, utan det hanteras då av fackförbunden, och då ska vi ha fackförbund som sagt som företräder sina medlemmar och inte gör som Ylva Törn. Jag vet att det är många som tillhör säkert Kommunal här, som gjorde det största sveket i antagligen modern tid vad gäller fackförbund. Man har förhandlat till sig sämre villkor än vad arbetsgivaren hade föreslagit för från det sämsta totalt. Och det här är så typiskt. Jag kan se framför mig Ylva Törn sitta med den dåvarande proppmätta Göran Persson som sitter och smörjer i kråset med svenskarnas skattemedel och festar på alla möjliga dyra lyxartiklar. De sitter där och han mer eller mindre berättar för henne så här ska du göra nu. Och det här är ett genomgående tema. Jag vet andra personer i min närhet som varit tvungna att gå ut i vildstrejk för att fackförbunden sviker dem, hugger dem i ryggen. Så
vill vi ha nu 6 timmars arbetsdag, är det möjligt, är det ens ekonomiskt möjligt, då ska det skötas via en fungerande svensk modell, inte den nuvarande icke-fungerande, tror jag är lösningen, inte från statligt håll. Jo. Nej, jag hävdar att en politisk rörelse som där vi är överens i invandringsfrågan parallellt måste driva till exempel 6 timmars arbetsdag. För att, och lagstadgad 6 timmars arbetsdag. Just på grund av det du bland annat säger om automatiseringen. Alltså vi har ju tv-program där man sitter och säger, vad ska människor jobba med i framtiden? Mm. Och man tänker, ja, vi kan ju jobba lite mindre. Nej. Idag jobbar ju inte svenska tjänstemän 40 timmar, utan de jobbar 43 timmar i veckan och sånt. Det är åtminstone mer än 40, med det organiserade övertidsuttaget. Vi har alltså en jävlig teknikutveckling som gör att vi behöver knappt, Karl Marx hade rens, vi kan jobba 2 timmar, gärna för mig. Det finns alltså alla möjligheter, men framför allt det som är intressant, om vi hade kortat arbetstiden. Jag förstår att driva den här frågan med den invandringspolitik vi har, det låter inte sig göras, utan jag blickar bortom när vi har vänt och fått ordning på den biten. Då kommer också maktpositionerna i samhället att förändras. Man kommer alltså, en större del av det mervärde som skapas kommer att gå tillbaka till de som skapar det. Och vi kommer att försämra möjligheten för svensk näringsliv och kapitalet att diktera villkoren. De kan inte lyfta Jimmy örat på samma sätt. Därför att vanliga människors samhällsposition och styrka i samhället kommer att växa. Det är en av de absolut viktigaste frågorna. Och vi kan sitta på fler möten och prata med varandra utan att vara oroliga för ungarna hemma. Det är fullständigt vansinnigt att människor jobbar 40 timmar i veckan med den tekniska utveckling och datorisering som vi uppnått. Jag måste bara gå. Historiskt har man redan pratat om det här att man pratar under industrialismens era också att automatisering, för det förekommer en viss automatisering, det också skulle göra att vi skulle inte ha några arbetare kvar längre på golvet. Allt skulle bli automatiskt. Så det här är, det är omöjligt att förutse var det här leder någonstans. Men då säger jag återigen att staten ska gå in med en slägga och tro att nu ska vi fixa det här för automatiseringen kommer försvåra för människor att få ett jobb i framtiden, och därför är 6 timmars arbetsdag lösningen är inte lösningen. Vi har redan idag olika fackförbund som har förhandlat fram avtal där bland annat längden på arbetsveckan är regleras om. Och det är precis det här. Vi har ju en oerhörd kraft i den, som sagt, inte den nuvarande dysfunktionella modellen, utan svensk fungerande modell att anpassa oss successivt om det är den riktning vi går. Men att lagstadga om 6 timmars arbetsdag, det blir en väldigt dyr och väldigt experimentell historia. Då vill jag bara fråga, menar du att man lagstiftar om 6 timmar direkt eller ska man ha testpiloter? För det har vi ju haft och de har ju inte enbart varit positiva heller. Jo, det är det de har. Ja. Anders i Helsingborg där jobbar tryckarna 6 timmar. Det som hände var ju att de jobbar 6 till 12, 12 till 18, 18 till 24. Och ställde upp på, det gjorde att produktionsapparaten kunde vara igång hela dygnet, för de hade ett nattpass också. Toyota i Göteborg har 6 timmars arbetsdag. Vilket möjliggör att de kan ha 2 skift då. Och de har en helt... De kan använda sin verkstad mycket, mycket effektivare. Jag vill påstå att alla 6-timmarsprojekt är entydigt positiva. Sjukfrånvaron minskar, vi friskare människor, vilket gör att kostnader i andra delar av samhället sjunker. Mår bättre, förmodligen väldigt mycket bättre för ungarna att ha någon som har jobbat lite och är frisk. Är trött när, eller inte är trött när de kommer hem, förlåt. Du menar alltså att den fria marknaden tillsammans med att man förhandlar fram nya villkor, det löser alltså problemet. För om det är så här att det är företagen kommer bli effektivare på grund av 6 timmars arbetstid, då kommer de företag som inte anpassar efter det att konkurreras ut. Om vi har en riktig fri marknad, vilket vi såklart inte har idag med alla regleringar som de här multinationella storföretagen tvingar på mindre företag. Har vi en fungerande konkurrens, då kommer det visa sig om 6 timmars arbetsdag är bättre. Har vi fackförbund som är duktiga på att förhandla och gör det ordentligt, så kan vi såklart förhandla fram det också. Alltså finns det ju möjlighet att lösa det utan statlig inblandning. Därför att när staten blandar sig i utan att man
har grund för det man gör, då jag ser inte att det kan falla ut bra, därför att det behöver inte vara så att det är bra i alla sektorer. Jag kan gå till mitt eget tidigare jobb i Försvarsmakten. Alltså det skulle bli kaos på den arbetsplatsen med 6 timmar. Jag ser inte hur det skulle vara görligt. Därför är det ett alldeles för otympligt verktyg när vi kan lösa det på ett naturligt sätt, ett organiskt sätt som jag förespråkar. Jag måste berätta en anekdot som har med detta att göra. Jag träffade en sosse en gång på puben. Hon var facklig höjdare. Så hade vi den här diskussionen om 6 timmars arbetsdag. Alltså sa hon, jag gör schema på mitt jobb. Ja? Vem fan tror du jag ska hitta som bara jobbar de 2 sista timmarna? Sosse, du var lite där att tangera dig. Alltså, det viktiga... de har ju inte alltid fel, det finns en annan sosse som har rätt ibland också. Hörni, mina herrar, nu är det faktiskt så här att jag vill tacka er så fantastiskt mycket. Som en liten bara sista innan vi släpper in publiken. Verkar vara det bästa med Framåt Sverige, tycker du, Jeff? Jag tycker det här är väl bra att vi faktiskt fick lite debatt om saker där vi inte tycker lika. Vi behöver, det positivaste, det är att det visar nu att vi har folk som spänner från den riktiga yttersta högern, inte då det som PK-media målar ut som högerextrem, alltså de yttersta högern som egentligen är libertarianer som också har förstått det här, och vi har den yttersta vänstern som också har förstått det här, och så har vi oss gråa, tråkiga för detta statliga tjänstemän som bara vill ha saker som fungerar, som också har förstått det här. Och jag tror att det vi ser nu, jag sa, vi kommer inte ihåg om det var i något av avsnitten jag med min blogg eller om det var på Twitter, att 20-talet kommer att bli det kommer att vara ett politiskt paradigmskifte, och det kommer att bli. Jag pratade om det här innan, att det skulle ju vara väldigt skönt om vi kunde gå tillbaka till 50-talet där vi kunde diskutera lyxfrågor. Det vill säga, ska järnvägssträckan dras hit och dit? En jävla göteborgare, ni ska inte ha det här, jag är i Stockholm. Alltså, nu raljerar väldigt mycket och överdriver, men det var ju lyxfrågor vi pratade om förut. Idag det är inte liksom 1% högre skatt, 1% lägre skatt. Vi pratar om existentiella frågor. Det här är viktiga, att vi enas i olika, framförallt partier och rörelser som inte är kopplade till riksdagspartierna, och visa att vi bygger upp en ny folkrörelse, en ny nationell kraft, en folkrörelse med alternativmedia och alla andra olika projekt. Vi har haft Gula Västern och många andra frön som man prövar sig fram. Tillsammans kan det svenska folket besegra globalisterna, och jag är väldigt glad att vi har fått med oss den yttersta vänstern också. Oerhört glad för det. Och då får du samma fråga. Vad är det bästa med alternativ för Sverige? Ja, det är ju tydligheten, kompromisslösheten, stoppad invandring, återvandring, nej till mångkultur och svexit. Alltså, har man den linjen så är man värd allt stöd. Det är möjligt att hade vi haft val idag hade jag röstat på ert, förmodligen. Om ni hade haft en chans att komma in, det vet man ju inte innan. Nej, jag tycker det är den tydligheten och sen läste igenom en hel del. Det verkar vettigt. Så att ungefär så. Härligt.